Sista läget går det med 4-1. Och till slut så är det Simon Lundevall som sätter den definitiva spiken i kistan. Där bollen går i en konstig bana. Det touchar någon spelare på vägen. Och Simon Lundevall som gör sitt tredje mål för säsongen. Hjältar lever för evigt. Det är det budskapet som går på ståplatsen. Precis i samma ögonblick vecklas den banderollen ut som Simon Lundevall gör sitt tredje mål för säsongen.